Üf. Ya. Ay ay. Bir de yürü. Hı? Ne? Ne? Ya ne? Hmm.
유시. 응? Inte nu! Jag sa klockan 3, du måste lyssna. Varför nu? Varför ska du säga om jag spelar det? Nej, Alva kommer klockan 4 och gå och duscha. Då ska jag Klockan spela 4? Ja, du kan inte klockan 13 stod det. Nej! Varför duscha? Inte nu. Varför inte nu? Igen mamma, jag kan inte se mamma.
mamma? Mm? Vad sa mamma? Skynda dig. Kom i duschen. Vadå skynda mig? Klockan är ju 13. Det blir inget... Klockan är ju 13. Nej, jo, det är bättre. Du Varför? hinner äta mat. Det blir ingen stress med duscha. Förstår du? Bättre göra det nu. Nu. Och sen sitta när du har gjort. Gå ner dit. Snälla. Gå och duscha. Att jag spelar kan du inte Ja, se. kan inte du spela? Jag spelar in. Ja, du kan duscha först. Du har inte duschat på länge. Ja, och jag ska inte göra mat förrän du Baca muri duše. Znaš kako mi izvaša? Moga je da mušite. Ja da izvijem. Ja, mamma. Duš. Gå duscha nu. Men vad? Gå duscha nu. Ja. Duscha nu. Du luktar. Ja, gå duscha nu.
Ja, dat is goed.
Yeah.